vildhjarta. From the north of Sweden. They will fuck you up. Better say your prayers if you fuck vildhjarta. Volumes. We'll be right back.
säga att det är bara att tjäna pengar. Jag är ifrån med hur mycket pengar som helst. Men ja, sanningen är så. Vet du, kan, du vet att du kan säga. Finns en till bit. Finns en till. En till. Jag tror att de var inte så stor. Jag vet inte om jag orkar. Jag hade tagit lite bitar. Redan. Vad sa du? Vad sa du? Men du hinner. Det hinner jag bli till. Du hinner. Den här blir till. Du hinner. Den här blir till. Yes. Den här blir till. Så trött! I knocked him unconscious before and then I'm drunk. My last day hanging out with Jordan. My last day. I have to say goodbye to the other people before. Really? Det här är sista spelningen. Är det? Vad ska du göra på den? Alltså sista spelningen som vi någonsin gör. Ja, det är sista spelningen vi någonsin gör. Salut! C'est le dernier concert de vildhjarta. Et ça va être de la balle, hein, de la balle atomique. When I'm talking to you, you should look at me. Ah, to, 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 ah